Visste du att tobak motverkar samtliga av FNs 17 globala hållbarhetsmål? Varje år dör runt 8 miljoner människor i världen av rökning. Det betyder att en människa dör var fjärde sekund någonstans i världen. Rökningen får även ekonomiska konsekvenser. Bara i Sverige kostar rökningen samhället 32 miljarder kronor varje år. För den mängden pengar skulle man kunna anställa dubbelt så många läkare och sjuksköterskor i primärvården. Årligen slängs en miljard fimpar i Sverige. Flera av dem hamnar på gatan, i naturen eller i havet. Det tar upp till 5 år för en fimp som kastas i naturen att brytas ner. Och även då finns mängder av mikroplaster kvar i naturen, som kan ta upp till 100 år att brytas ner. För att cigaretten ska bli till så odlas tobak på tobaksplantager runt om i världen. Nikotinet kan bara utvinnas ur tobaksplantan som odlas på stora fält i bland annat Nordamerika och Afrika. För att kunna producera tobak skövlas årligen skog som till ytan motsvarar 286 000 fotbollsplaner. Skogen som skövlas är viktig för allt liv på jorden och där den giftiga tobaksplantan har odlats kan ingenting växa igen. Detta är ett stort problem, både för miljön och för de människor som arbetar på tobaksplantagen. Visste du att mer än en 500 000 barn arbetar på tobaksplantage världen över? Detta strider mot barnkonventionen och barnens rättigheter. Under en arbetsdag på tobaksodlingen får en människa i sig nikotin motsvarande 50 cigaretter och andas även in starka bekämpningsmedel då det ofta saknar skyddsutrustning. Vill du vara en del av detta eller inte? Genom att avstå från tobak bidrar du till en bättre värld.